Vet jag, har ju boxat i samma klubb som Ove Jeppelund. Och de är inte så oskyldiga som de ser ut. De vill ha kupa enda kväll. Allihop. Brudarna. Det igår så kom det först hem vid sjuktiden. Och hon är stack vid 9. Fan, jag kör upp så. Och sen har jag fått iväg henne då vid 9, vet du. Då hade jag ju lovat att ställa upp med nästa. Och precis när jag fått iväg henne, ja, hon var nöjd då alltså. Då kommer nästa, vet du. Vilket knullande, gosse. Oj, oj, oj. Du måste hänga med mig hem någon kväll. Vilken jävla orgi du kan sätta igång. Ja, för det knullar väl? Va? Ja, det händer. Ja. Jag knullade på Chat Noir, jag vet inte, vintras. Jag var tvungen att sluta med, jag orkar inte med dubbelarbetet. Det är för mycket. Ta den där kudden och kasta bort den. Kasta bort den. Sen bara ta lakan och så. Så. Och se. Man vet, det enda anledningen till att man håller på med det här jobbet, det är ju brudarna. Nej, det vet du, det sa jag.